Jag heter Per Genander. Jag har jobbat här sedan 1993. Ute i Gemla började jag en gång i tiden. Just nu jobbar jag på maskinteknik. Andon kallas det. Och innan har jag jobbat i smedjan, kontrollant, ställare, härdare, lite allt möjligt. Ja, det bästa på fabriken är ju kamratskapen. Det är därför jag har varit så länge. Jag har varit anställd i 29 år nu. Så. Pålitlighet innebär att bitarna ska inte vara sprickor eller de ska inte kunna brista. Det ska vara pålitliga produkter. Det kross bygger upp, de tänker på oss anställda i Växjö och de har all, man säger, de satsar på oss. Alla pengar de tar in, de satsar på fabrikerna här på Kross Group.